För tillfället så bor jag i Bryssel, så jag vet att jag kommer åtminstone att vara där 3 år till. Men jag har lärt mig att 5-årsplaner existerar inte mera i en sån här impulsiv värld, så jag tar mig dit som världen tar mig. Ja, 5 år. Jag tror att jag kommer att det där en bo kvar här i Helsingfors och säkerligen har jag liksom stigit min position på det jobbet jag har för tillfället. Så att, ja, ganska traditionellt sätt att tänka, tror jag. Vad förväntar ni er av framtidsformen? Jag väntar att höra på olika samhällspåverkare som har haft höga positioner och har ännu höga positioner i samhället, och jag förväntar mig att de berättar hur framtiden ser ut för oss. Jag hoppas kanske också på att få lite nya insikter i hur det där personer som har varit med en längre tid tänker på liksom den finsk-svenska framtiden och hur vi kan jobba mera tillsammans egentligen. Så att kanske inga lösningar, men nya idéer.